Ja, nu ska jag sätta den här under bryggan. Du kan ju förklara den. Ja, det är andra nedstigningen. Nu har du proppar i öronen också. Måste vi få igen det? Ja, visst, jag slangar. Du ser. Har du den andra burken? Är den kvar under? Nej, den är för bort. Fan, ska jag komma hit? Det är liksom... Ja, det är bara hoppa. Nej, men då gör inte det. Va? Hoppa inte nu. Gå i. Jag går i här då, ja. Nej, men jag vill se om det funkar. Ja, testa. Det börjar bli skit. Ja. Det borde även så fort jag är klar. Oj, fy fan. Ja. Ja. Det är 20 grader i vattnet. Ja, det är ju bra. Ja, du verkar sitta kvar. Ja, vad bra. Det här verkar ju väldigt... Ska vi se. Bra. Då kan jag ta den där. Om du sugs in i den där burken, hur kan jag få loss dig då? Ja, du suger ut. Nej. Då kommer han suga. Han suger ut sen. Jag kan hålla mig i sättningen här. Ja. Slangen. Jag skulle inte stått med. Åt det hållet. Med kameran är på. Så hur gör du nu för att få ut vattnet? Ska jag kunna hålla den här? Du borde ha flytvästen på den nu. Så blir det. Jag hör ingenting. Nej. Nu sitter den kvar. Hur fan kan du... till det här. Då har du sugit, är det luft där? Han hör ju ingenting. Så varför ska jag hålla på och fråga? Det blåser han är redan halvfull. Kolla om bryggan lyfts någonting. Ja. Hallå, jag flyger. Jag svevar fram. Om jag kan se hur bryggan lyfts. Ja. Ett par till sådana i vinter så behöver du inte ha den här slangen. Den lyfts ett par centimeter. Åh jäklar. Jag vet inte om jag är dyrt. Ja, jag kan gå in lite kort då. Ja, inte långt. Jag har ingen lust att börja med livräddning just nu. Det är för kallt i vattnet för det. Då går vi bara hem. Den har verkligen lyft sig här bryggan. Ja, den är sned. Det är så här man ska göra. Det är inget kallt. Nej, inte fullt. Nu är det nästan full. Nu är den full. Jaha. Ja, då har bryggorna gått upp. Ja. Ska jag gå in ett tag då? Ja, ett kort tag. Men du måste komma ut. Se om jag pallar det. Det här kan bara sluta på ett sätt. Farväl. Jag går in en liten stund. Men en liten stund. Inte som igår jag när jag inte gå på den här kedjan. Jag kan sjunga psalmer och allting för jag tänkte nu är det kört. Vi tar en viss pol. Det är ändå sant. Farväl. Det där som är så läskigt. Måste ju se vad han tar vägen. Kommer jag ju ramla ner. Jag tror om han sugs upp där och inte kommer ut. Då är det 80 kilo. Jag skulle gärna orka för loss det själv. Om man tar kniven med en given. Gör kort från. Jag förstår inte vad du håller på med egentligen. Det är en låda som har med luftfylld. Men det är farlig luft. Nu måste vi se vad det är. Jag tycker jag hör det. Ja, vi hör dig. Går det bra? Jag vet inte om han ropar på hjälp. Vadå? Det verkar inte vara desperat i alla fall.
Jag hörde det lite. Hörde du mig? Ja, ja. Nej, jag kände inga öronen nu. Nej, det är det. Jag tror det. Ibland är det, kan man lyssna på Eva också. Den sitter så jävla fast här under. Den gör det. Den pepte lite i öronen. Ja, det... det är hjärnan som rann tillbaka. Hjärnskador av det här. Jag tror att du skulle säga, det har du väl. Man kanske får något om man inte har. Om man tar den här i mun, tror du? Nej. Nej, det ska man nog inte ha. Du måste explodera lugnen. Du ser den bubbla på rätt bra. Men hur ser du? Ja, det var... första dyket. Jag ska gå upp utan att välta kameran då. Här, den kan få stå. Den är ganska dålig, stegen. Jag stänger av den nu då.